helt tycker lagom är rätt. Andra gillar tjejer magra som skelett, och vissa tycker fett är hett. Jag själv har gått ett steg till, jag håller min flickvän helt still. Jag ger henne näring, oljeförtäring. Jag älskar min feta kärring, för jag är feeder. Feeder älskar feta individer, stora som asteroider. Hon säger bristningarna svider, men spelar roll att hon lider. Jag är ju feeder. Kom igen nu gumman, checka upp den sista också. Vi går och orkar lite till. Hyvlade grisen som jag chipsat till lite grann. Ett kycklinglår, en hel jävla kalkon hon får. Och fast hon är mätt så fixar jag lätt minst 7 kilo efterrätt. Och skulle hon få en kväljning, då hämtar jag min droppställning. Jag tänker till lite grann och problemet blir löst. Hon får fläskfärsen intravenöst, för jag är feeder. Feeder älskar feta individer, stora som asteroider. Hon säger bristningarna svider, men spelar roll att hon lider. Jag är ju feeder. Feeder älskar feta individer, stora som asteroider. Hon säger bristningarna svider, men spelar roll att hon lider. Säkert tycker att jag är ett svin, men jag känner faktiskt att på sista din är frugan så trist och bara ligger där, och jag känner mig inte kär. Men hur lämnar man sin egen skapelse av fett? Det skulle faktiskt inte kännas rätt. Men hon kan ju inte hämnas på mig där hon ligger still, så jag passar på och ger dem en till, för jag är feeder. Feeder älskar tjocka individer, riktiga fetma invalider. Jag hoppar upp på dem och rider, mot deras fettfalkar jag gnider. Jag är en feeder, men jag känner att jag glider ner mellan dessa elefanthybrider. Det spelar ingen roll hur jag strider, jag kläms ihop till en mosad feeder. Men det är långt ifrån att jag lider. Nej, för mig är det härliga tider. Jag kläms igen som en lycklig feeder.